Vi ska be för dig. Vi känner varandra ganska bra, vi tre här. Men vi lovar inte be läskiga böner, utan vi ska bara få be att Guds ord ska få gå ut. Ja, tack Jesus. Herre, vi vill tacka dig för Hans. Vi vill verkligen tacka dig för Hans. Och vi tackar dig för det som du har lagt ner i hans liv. Och alla de förråd som du, helige Ande, kan ösa ur idag. Jag tackar dig för alla de ord av liv som du har lagt ner. Tack för allt kunskap i ditt ord. Och vi tackar dig för att där kan du idag få lyfta fram precis det som du vill ha sagt, Jesus. Det ber vi om. Vi ber om det, att ditt ord får höras tydligt idag och landa i vårt hjärtas jord. Mm. Det räcker så. Amen. Amen. Så, ska vi se om vi får... Där får vi ljud på detta också. Fantastiskt roligt att se er igen, många av er. En av den stora glädjen och tacksamheten att vara en del av New Wines nätverk, det är ju att man lär känna människor över tid. Och man får vara med och se vad Gud gör i varandras liv. Och man får be tillsammans, man får lovsjunga tillsammans, man får tjäna tillsammans, och så fördjupar Gud gemenskapen emellan oss. Jag tror att det är många av er som känner så också när vi kommer hit. När vi bad innan så såg jag en bild. Ni vet att på påskdagen när Jesus kommer till lärjungarna i Johannesevangeliet, så står det, han kommer och säger frid var med er alla. Och så står det att han, efter att de blir glada, så andas han på dem och så säger han, ta emot helig ande. Och jag såg som en bild av att, liksom att Jesus gjorde ett litet liksom andetag, inte över dem allesammans utan över dem var och en. De kände hans andedräkt blåsa in över honom. Och så bad vi för den här kvällen och för konferensen. Och så var det som om Jesus liksom sög in luften i lungorna liksom, för att få andas på oss. Andas liv, kraft och helig ande. Och jag tror att det är ett löfte att Herren vill andas på oss. Den här konferensen har ju tema tacksamhet och tro. Och det finns mycket som vi är tacksamma för i våra liv. Det finns så mycket som Gud har gjort på den här platsen genom det som vi har fått möta här. Jag tänkte när vi skulle göra det i början på gudstjänsten, vad är jag tacksam för? Och så tänkte jag så här, för ett år sedan igår så blev jag farfar. Idag, för 5 år sedan, blev jag farfar. Och imorgon, för 28 år sedan, blev jag pappa. Så den här veckan är liksom lite speciellt välsignad för mig. Och jag tänker att det kanske inte är därför som vi har vecka 26 år efter år. Men det betyder någonting av välsignelse och av liv, tänker jag. Jag tror att New Wine har en kallelse att få tala och ge liv ifrån Herre. Och kanske det kan vara så att barn och barnbarn får vara ett tecken, åtminstone för mig, om det här livet som Gud ska ge. Och jag är så tacksam när jag står i lovsången här och ser nya generationer faktiskt dansa, lovsjunga och ta plats i Guds rike.
Det finns någonting av det som Gud nu gör, där han ger liv och ger det vidare till nya människor, till nya generationer. Jag är tacksam för att ungdomskonferensen är mycket större i år än i fjol. Det är ett tecken också att Gud gör någonting i vår tid. Så jag tror att ni kan ha stor förväntan på att få möta Gud på ett personligt sätt. Att han ska andas på er och ge er liv. Det här med tacksamhet och tro, det står ju i psalm 100. Gå in i Herrens gårdar med tacksamhet, genom hans portar med lovsång. Det finns någonting när vi går tacksamhetens väg som öppnar upp himmelen för oss. Det finns någonting när vi är tacksamma för det som Gud har gjort, för den han är, som för med sig en tro för det som kommer. Ni vet, vi kristna, vi är ett folk som lever i en annan tid eller en annan tidsuppfattning än vad många andra gör. Därför, för Gud så är ju allting ett ständigt nu. Och därför så finns det saker och ting i historien när vi går tillbaka som blir levande här för oss när vi tackar och lovsjunger. När vi läser i Hebreerbrevet om trons hjältar, så är ju det som om de tar plats ibland oss ända ifrån, så att säga, begynnelsen av historien. Och det är någonting som när vi berättar deras berättelse, när vi hör vittnesbördet av trons hjältar i gamla tider, så bygger Gud tro i oss för den här tiden. Och därför så tänker jag så här, att när vi har temat tacksamhet, så ska vi ikväll titta på liksom lite olika perspektiv av tacksamhet. Främst är vi ju tacksamma för Jesus, för vad han har gjort för oss. För ingen av oss skulle vara den vi är. Ingen av oss skulle ha bära det hopp som vi bär. Ingen av oss skulle kunna vara i den frihet som Gud har satt oss i om det inte var för Jesus. Och ingen av oss skulle kunna ana Guds kärlek om det inte var för Jesus. Så det han gör när han ger sitt liv för oss, det bär med sig en evig tacksamhet. För ni vet det där, att den där tacksamheten för vad Jesus gjorde på Golgata, på korset, den tar inte slut när jag lägger igen ögonen och läggs i en grav. Den fortsätter i all evighet. Därför att på Golgata besegrar Jesus dödens makt, och han sätter oss fria att få vara Guds barn. En sån tacksamhet. Och varje gång som korset lyser för oss på det sättet i tacksamhet, i tillbedjan, så väcks någonting av tro och av kraft i våra liv. En tro som till och med övervinner världen och döden, och som har med himmelen att göra. Jag är så tacksam för Jesus. När vi läser berättelsen om Jesus och vi hör hans förkunnelse om riket, och det ger mig en tacksamhet till de som har varit med och som gör att New Wine finns. John Wimber och David Pitchers och
Vi kommer träffa John Coles under den här konferensen och Bruce Collins och Andrew Thompson och Kjell-Axel Johansson och alla de här som för mig har förklarat riket. Och som har hjälpt mig att se att det rike som Jesus förkunnar och proklamerar, det finns mitt ibland oss. Ett folk och en människa som har förstått riket. En människa som går genom den här världen med ett annat perspektiv. Därför han vet vem som har makten. När Jesus säger jag har all makt i himlen och på jorden. När han förkunnar liksom glädjens budskap att din Gud är nu kung. Ja, men skulle vi inte vara tacksamma och lovsjunga? Förändrar det inte allt vad vi än står inför? Vilka svårigheter Guds folk än får gå igenom? Vilka lidande du och jag än får bära? Det skakar inte riket ett enda ögonblick. För vi har ett rike som inte kan skakas. Tänk på det. Det bär hela vägen. Hela vägen bär riket. Och när jag är tacksam för vad Jesus har gjort och vad han har förkunnat med sitt rike och förklarat för mig, så får jag tro för det som han har lovat att det kommer att ske. Jesus kommer att komma tillbaka. Hans rike kommer att bli synligt. Hans vilja kommer att ske på den här jorden som den sker i himmelen när han kommer tillbaka. Det är ju egentligen omöjligt när vi tittar på världen att tänka oss att det ska bli så. Men när vi lovsjunger och när vi lär känna Jesus och när vi hör om honom och tar till oss hans ord, så förstår vi att en dag så kommer han att regera som kung. Innan det så finns det löften som vi får tro för. Vi får tro på en yttersta tiden eller sluttidens väckelse. Det talas om att han ska sända ut sina änglar och skördarbetare för att bärga hem skörden innan han kommer. Och om det är nära eller långt bort, det må vara vilket som, så har vi det löftet att se fram emot. Vi kommer att gå mot en tid där skörden blir stor. Och väldigt många av Jesu liknelser och Jesu under vittnar om detta. Därför att när vi läser om fiskafänget, både det första och det sista som lärjungarna var med om, så vittnar det om att det kommer att bli en enorm fångst. När Jesus gör brödundret, när det kommer en liten pojke med några fiskar och bröd, så vittnar det om att han har att ge så att det räcker och blir över till de många. Det är detta rike som vi ber om och som vi väntar ska få komma ännu mer. Då blir jag tacksam för att jag får leva i den här tiden och att jag får vara med tillsammans med er. Vilka spännande tider vi lever i. Ni vet, man kan ju tycka när vi tittar ut över världen att det ser lite dystert ut, eller hur? Vi skulle kunna ikväll tala om allt det dystra, om allt det hemska, om krigen, om katastrofen, om klimatet, om ni vet allt det där som kan ge oss ångest. Men vet ni vad Jesus säger? När ni ser allt det här hända, lyft då blicken. För då är tiden nära. Och nära för vad då? Nära för att det som han har lovat ska ske. Så när alla andra drabbas av förtvivlan, då ska vi sträcka på oss
fortsätta att tacka och lovsjunga, för vi vet hur historien slutar. Det har han talat om och visat för oss. Och därför kallar han oss, inte bara er som unga utan oss allesammans, till att vara ambassadörer för detta rike. Och han beklär oss med auktoritet och makt att tjäna i det här riket. Vi är tacksamma för vad Jesus har gjort. Vi är tacksamma för vem han är. Och vi är tacksamma för vad han har förberett för oss. Men så är det ju så att ganska ofta i det som kallas förnyelse och det som vi längtar efter, så blir vår bön om helig ande. Den vanligaste bönen som jag har lärt mig att be i den här gemenskapen, det är kom helig ande. Och så tänker man ibland kanske att ja, men om vi nu ber om helig ande, på vilket sätt har det med Jesus att göra? När Jesus ska lämna lärjungarna så säger han att det är för ert eget bästa som jag går bort. För om jag inte lämnar er så kommer inte den helige ande till er. Den helige ande ska komma inte som någon annan, utan med en närvaro om Jesus som överträffar hans närvaro när han gick omkring fysiskt på jorden. Därför att när den helige ande kommer så är han inte begränsad av varken rum eller tid eller uppgifter. Därför att då kommer han med Jesu konungsliga makt och härlighet och är mitt ibland oss. Så samtidigt som vi sitter här så är mina vänner i centrala Tanzania, har gudstjänst, sjunger lovsång på Kimasai eller på Swahili, och Jesus är närvarande Herre på samma ställe. Jag läste här uppe, har du ont? Och så står det MP fysio. Över hela jorden så säger människor att man har ont. Kroppen, i själen eller anden. Jag har ont. Och Jesus finns närvarande där kyrkan, där de kristna är. Därför att den helige ande har kommit. Så när vi ber om den helige ande så är det att han ska få tydliggöra Jesus för oss. Göra Jesus levande för oss. Göra det möjligt för oss att tro på Jesus. Att få en kärlek till det ord som Jesus har sagt. Och att ta emot den kärlek som Jesus har kommit för att uppenbara. En kärlek som är till hela skapelsen. En kärlek som är till hela mänskligheten. Men en kärlek som också är personligt utgjuten in i ditt och mitt liv. Vi är älskade, du och jag, av himmelens och jordens skapare. Redan innan vi blev till i vårt modersliv så har Gud utvalt oss i Jesus Kristus. Vad innebär det? Jo, det innebär att oavsett hur du och jag har blivit till, mänskligt sett. Ibland så säger vi så här att det är hemskt med barn som inte föds i kärlek. Mina vänner, det finns inte ett barn i hela världen, genom hela historien, som inte har fötts av kärlek. Därför att Gud har älskat innan vi har blivit skapade. Och den kärleken vill Jesus uppenbara för dig. Och den har aldrig lämnat dig. Vad du än har gjort så har den aldrig lämnat dig.
Du kan inte rymma eller gå ur Guds kärlek, därför att det är en evig kärlek. Han är allestädes närvarande. Och du får alltid komma tillbaka. Liksom bara vända dig om. Och hans kärlek finns där för dig. Och det är den helige ande som är Guds kärlek utgjuten i våra hjärtan. Jesus säger så här att om ni älskar mig så håller ni mina bud. Och jag ska be Fadern att han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Ni vet att när Jesus säger alltid så menar han alltid. Det finns inga mörka nätter eller vargtimmar eller platser där han inte är med dig. Han har sagt att jag ska ge en hjälpare, eller Fadern ska ge en hjälpare som ska vara med er för alltid. Vad gör Gud idag? Vad är det som Gud talar och påminner dig och oss som folk ikväll? New Wine. Vi kanske har lite olika bilder av det. Jag har varit med och lett New Wine och var med i ledningen för New Wine i många år. Och en av de sakerna som jag är tacksam för när det gäller New Wine, det är att New Wine och människor, för vi är ju en samling människor som älskar Jesus. Vi är människor som har vågat se vad Gud gör och öppnat dörren för det. Ni vet att i Johannes 10 så säger Jesus att jag är den gode herden. Och så säger han i den andra versen att dörrvaktaren öppnar dörren. Han känner igen herden och öppnar dörren så att herden och fåren kan mötas. Jag tror att detta är New Wines kallelse. Jag tror att det är inte enbart en New Wines kallelse, inte enbart i vårt land, men jag tror att det är vår primära kallelse. Att spana och se vad gör den helige ande, var visar den helige ande att Jesus rör sig. Och så får vi tillsammans vara med och öppna grinden så att vi kan få ta med oss det hem till våra församlingar. Det jag är tacksam för New Wine så mycket. Jag har varit präst i Lysekil i 30 år. Och jag har varit kyrkoherde ett gäng år också nu här. Och jag kan inte beskriva för er hur mycket New Wine har fått betyda för våran församling. Och det är inte alltid att våran församling har förstått det, men när vi har varit tillsammans på konferenser, när vi har varit på ledardagar, träningsdagar, utrustningsdagar, bönedagar, retriter, allt det där som vi har varit i genom åren, så har vi fått tillsammans hjälpa varandra att se vad är det Gud gör nu. Och så har vi fått spana och så har vi fått öppna dörren för det när vi har kommit hem, om man får säga så. Vi har fått ta med oss det in i vårt lokala sammanhang. Och där har människor känt igen Jesus. För det är det som det står i Johannes 10, att då ska fåren känna igen hans röst. Men det måste finnas någon som öppnar. Och jag skulle vilja tala mod till er som är här och står i olika funktioner i församlingen. Mod att där ni känner igen Jesus, ta med er det. Kompromissa inte med det, utan öppna dörren så att andra människor får möta honom. Hans kärlek, hans närvaro, hans makt. Och jag tror att ni med mig också känner igen vad han har gjort genom åren. Några saker som jag är tacksam för, det är lovsången. New Wine har förknippats med lovsång.
Det har funnits smorda lovsångsledare. Louisa är en, nu är Alfred en annan som vi ska uppmärksamma senare i konferensen här. Som har sett vad Gud har gjort i lovsången och vad Guds närvaro betyder. Och så har vi fått ledas in i den närvaron och så har vi fått möta Gud. Men den lovsången har också präglat och förändrat andra konferenser, andra rörelser och andra församlingar. Och jag är glad att vi hemma kan säga att vi vill vara en lovsjungande församling. Även om vi inte är i närheten av de resurserna som vi möter, ni vet, tillsammans, så är närvaron och tillbedjan av Jesus samma på Öckerö, Hönö, Lysekil, Vargön, Grästorp, Stockholm, Rättvik, Falun. Leksand kan man fundera på. Nej, jag bara ska. Nej, men ni vet va? Det är ju samma Herre överallt som ska tillbes på samma sätt. Och det får man ta in. Och jag är så tacksam för den lovsången. Och det kreativa som har kommit med dans och med målning och med uttryck som har den profetiska ådran med sig. Det är inte någonting som vi ska komma till en sommarkonferens och titta vid. Ja, men vad fantastiskt. Utan där finns det i tacksamhet en utmaning att ta med sig det här. Vi kanske inte kan göra det lika bra som de som har vandrat längre än oss. Men kom igen, grabben med fiskarna och bröden, han var ingen storfiskare. Och han kanske inte var någon som hade lagat mat, men hade med sig lite matsäck hemifrån från mamma. Va? Men när han ställde det till förfogande så blev det så att det räckte till alla. Ta det lilla du har med dig i tacksamhet och Gud kommer att välsigna det. Och förändra församlingar som i sin tur förändrar nationer. Det är visionen som vi har. Mod, mina vänner, att gå den vägen. Det värsta är nu att jag är bara på introduktionen. Så jag vet inte riktigt, jag ska komma till mitt liksom ärende, det som Gud har lagt på hjärtat ikväll. Men det är ju första kvällen så vi är ju liksom, vi har inte tröttnat än va? Lovsången, förkunnelsen om Guds rike, betjäningen, sättet att alla kan få vara med och be. Inte bara i gudstjänst utan ta med sig helandet ut i vardagen. Och så har vi fått se saker och ting som Gud har gjort på konferenser där vi har varit. Och så har vi fått ta med oss det och gjort våra stapplande försök i vardagen. Och så har vi fått berättelser från ålderdomshem och från söndagsskolor och från ICA-affärer och från gatan i Vänersborg om hur Gud har helat människor. Därför att människor har sett, utrustat och tar med sig det. Den profetiska ledningen och gåvan att kunna lyssna och höra och sen göra det som Gud har sagt. Ja, men det är det som är det fantastiska. Och det är det som är, om man nu säger, det nya vinet som jag tror att världen behöver. Som jag vet definitivt att kyrkan behöver. Därför att det förändrar allt. Det fanns en tid, en apostolisk tid som vi läser om i Apostlagärningarna. Då riket bryter fram. Och jag tror att det finns en likhet med den tiden och vår tid. Det fanns en stad som hette Efesus. Det var ett ekonomiskt center. Det var en ganska utsatt kulturmiljö att vara troende där. För om vi tror att det är tufft i vår tid så kan jag berätta om att i Efesus var det inte enkelt. De var inte direkt snälla mot Paulus när han var där.
I Efesus fanns det ett Artemistempel. Och där det räknades som ett av antikens 7 underverk, kanske det främsta. Det var världens största byggnad. Det var någonting som människor från hela romarriket vallfärdades till för att se det storslagna. Och jag tror att Efesierna slog sig för bröstet mer än en gång. Vi läser om det en gång i alla fall i Apostlagärningarna. Men man slog sig för bröstet för vad gudarna hade gjort och vad de själva hade åstadkommit. Och så fanns det i Artemiskulten en blandning mellan religiositet och sexuell omoral. Det fanns en blandning som lockade två av de här starkaste längtorna som människan har. Längtan efter Gud och mening och längtan efter att tillfredsställa sig och bryta alla gränser som man kan bryta när det gäller det sexuella. Det är inte något nytt för vår tid, utan det går igenom hela historien. Och så var det i Efesus. I vår tid kanske det är till och med så att det sexuella omoralen har blivit religion. Åtminstone i ett sekulariserat land. Det får inte ifrågasättas, det får inte kritiseras, det får inte talas. För då blir man åtminstone andligt eller ideologiskt stenad. Sådan är kulturen som vi lever i. Och jag säger det därför att det finns en likhet med Efesus. Dit kom Paulus. Vi läser om detta i Apostlagärningarna 19 och 20. Han kom dit på sin tredje missionsresa. Och när han var där så förundrade han över, för han såg inte den heliga ande. Tog ni inte emot den heliga ande, säger Paulus, när ni blev kristna eller blev kyrka? Ja, men vi har inte ens hört talas om den heliga ande, att han skulle vara liksom given. Ja, men vilket dop döptes ni med? Ja, men Johannesdopet. Och så står det att Paulus förklarar det här för dem. Och så låter de sig döpas i Jesu namn. Och så faller den helige ande över Efesierna. Och de börjar tala i tungor och de börjar profetera. Och det händer någonting när den helige ande faller över dem. Det säger... Och Guds kärlek tar fyr i Efesierna. Så när Paulus skriver Efesierbrevet i slutet så beundrar han och tackar Gud för Efesiernas kärlek till Jesus. År 65 kommer Johannes att bli föreståndare, biskop i Efesus. Kärlekens apostel. Förmodligen hade han med sig Maria, Jesu mor, dit, för han hade ju tagit hand om henne. Och det berättas om den gamle Johannes att när han bars in i sin liksom biskopsstol, men ni kan se bilden av en gammal påve som de kör in nästan som på en skottkärra, va? Så gjorde man med Johannes, och han orkade bara säga ett ord: mina barn, ni ska älska varandra. Därför att Johannes hade mött Jesu kärlek. Han hade legat med sitt öra mot Jesu bröst vid den första nattvarden på skärtorsdagen. Han hade stått där vid Jesu kors. Han hade varit med Jesus och han hade tagit emot Jesu kärlek. Och Johannes är verkligen kärlekens apostel. Den lärjunge som Jesus älskade. Önskar att du kunde säga det om dig själv. Jag är den lärjunge som Jesus älskar. För det är sant. Det var Johannes. Så församlingen i Efesus hade andens kraft och de hade kärleken till Jesus. Men det hände någonting med församlingen i Efesus. Därför att när Johannes är på ön Patmos och får uppenbarelseboken, uppenbarelsevisionerna, så ska han skriva brev till församlingen i Efesus. Och då säger Herren så här, vi läser från uppenbarelsebokens andra kapitel.
Då står det så här. Skriv till ängeln för församlingen i Efesos. Så säger han som håller de sju stjärnorna i sin högra hand. Han som vandrar bland de sju ljusstakarna av guld. Jag känner dina gärningar, ditt arbete och din uthållighet. Jag vet att du inte kan tåla onda människor. Du har prövat dem som kallar sig apostlar men inte är det. Du har funnit att de är lugnare. Ja, du är uthållig och du har uthärdat mycket för mitt namns skull utan att tröttna. Men jag har en sak emot dig. Att du har övergett din första kärlek. Kom därför ihåg varifrån du har fallit och vänd om och gör dina första gärningar. Annars, om du inte vänder om, kommer jag till dig och flyttar din ljusstake från dess plats. Men den fördelen har du att du tar nikolaiternas gärningar som också jag hatar. Du som har öron hör vad anden säger till församlingarna. Och den som segrar ska jag ge att äta av livets träd som står i Guds paradis. Det finns en risk i all vår strävan att vara bibeltrogna. I all vår strävan att ha rätt teologi. Att stå på rätt sida i alla kyrkliga konflikter. Det finns en risk att i allt detta som blir kyrka, att den första kärleken går förlorad. Spurgeon, store predikanten, han sa så här. Lose love, lost all. Förlora kärleken och du förlorar allt. Och när Paulus går till rätta med församlingen i Korint, som ett sjudande exempel på andens gåvor så att det sprakar. Det är en experimentlusta utan dess like. De går över alla gränser i den andliga friheten. Så säger Paulus, hur mycket kraft det än finns, men om ni saknar kärleken så blir det bara tomt och skrällande som en tom symbol. Tomma tunnor skramlar mest. Det spelar ingen roll hur sant du tror eller hur rätt du tror eller hur noga du är med ditt liv om du saknar kärlek. Därför att kärleken till Jesus är nyckeln till buden, till gärningarna, till livet, till atmosfären i Guds rike. Och jag tror att den här bilden av att Jesus kommer till lärjungarna på påskdagen och andas helig ande till dem. Och att han ikväll tar ett stort andetag för att liksom blåsa sin ande över dig. En inbjudan att ta emot Guds kärlek på nytt. Det är inte en kärlek som vi kan förtjäna. Jag sa tidigare, det är inte en kärlek som vi kan rymma ifrån. Men det är en kärlek som vi kan av olika skäl och olika omständigheter liksom förlora siktet på och hjärtats passion i, därför att det blir så mycket annat som tar vår uppmärksamhet. Tänk om ikväll vi kunde få vända oss bara om. Så som Paulus säger till Efesierna. Vänd om och så ta emot den här kärleken på nytt ifrån Jesus. För den är här. Då har den här kvällen varit en viktig kväll.
för Sverige, för församlingen. Och kanske den här kvällen får bli en dyrbar kväll för dig och mig. Därför att jag får omfamnas och fyllas på nytt av Guds kärlek. Ska vi stå upp? Om du vill, om du hör någonting av Guds andes maning i att få ta emot, så skulle jag vilja uppmuntra dig att räcka ut dina händer. Jag tror verkligen att Herren vill lägga en kärleksgåva i din hand. Fatta dig vid handen på nytt. Dra dig in i sin famn på nytt. Du vet, man kan inte vara långt borta från någon när han ska andas på oss. Andas liv. Så nu ber jag, Herre, för oss allesammans. Jesus, låt din helige ande på nytt få tända kärlekens eld i oss. Herre, låt mig förloras i dina ögon, i din blick, i din omfamning. Herre, med den passion och den kärlek som du har gett ditt liv, som du har gått alla de många extra milen för min skull, för vår skull. Låt mig förloras i dem, i din famn, Herre, i din ande ikväll. Herre, blås liv i trons gåva, Herre, i passionen. Blås liv där lovsången har tystnat och blivit bara ett ack, Herre. Blås liv i längtan att komma nära. Blås liv här i de här heliga stunderna när vi får umgås tillsammans, du och jag. Herre, blås liv i längtan att få höra din röst. Lyssna till ditt ord. Lyssna till ditt ord och göra ditt ord därför att vi älskar. Kärlekens heliga ande, kom. Kom, heliga ande.